ännu ett världsrekord i bolljonglering. Men hej du, Thomas Lundman. Du är inte bara världsmästare i bolljonglering, utan du är världsmästare i... världsrekord faktiskt. Kommer du greja det här idag? Ja, det måste jag göra, för då blir det ju 100. Det vore jättetrevligt i det här programmet. Hur stor är risken att du misslyckas? Jag har missat en gång i sittande, så att... det är väl 98% chans att jag slår idag kanske. Ja. Och för att bevaka dig har vi alltså 4 domare. Här ser vi 3 som sitter och kollar att allting går rätt till. Lycka till, Thomas. Tack så mycket. Ja. Känns ganska bra nu, men det känns ändå bra kan man säga. Det är en kris jag genomgår nu, så att... men den kommer ännu värre på 1.05 ungefär. Då stumnar det till. Ja, så att idag har det gått väldigt bra hittills. 57 minuter är uppe i nu. Och det är 1.23 lite drygt kvar. Vi önskar dig lycka till. Tack ska du ha. Ja, spänningen stiger. Om vi tittar på klockan som jag har bakom mig, så står den på 1 minut och 51 sekunder. Och han är alltså en timme och 19 minuter. Jag är lite snurrig här. Han ska alltså upp i 1 timme, 20 minuter och 26 sekunder för att slå sitt rekord. Och här är han på gång. Sitt 100:e rekord dessutom. Hur har det gått för honom? Det har gått jättebra för honom. Ingen kramp eller någonting, så att det flyter på. Är det ett spännande jobb? Ja, det är ju framförallt ett måste för att vi ska kunna godkänna ett världsrekord. Så måste vi ju sitta här och vara minst 2 domare. Så att... 5, 4, nu räknar vi. 3, 2, 1. Världsrekord, Thomas. Åh, världsrekord! Fantastiskt! Ser du något? Ja, klart. Varsågod. Publiken är alldeles salig. Thomas, har du ont någonstans? Det känns väldigt bra faktiskt. Det bra. Så här bra har du aldrig känt. Jag har aldrig känt så bra. Jag kickar väl tekniskt och psykologiskt idag. Det är mycket hur man lägger upp det också. Jag tycker det såg mest smärtsamt ut för rumpan. Du måste ha väldigt hårda skinkor. Lägga sådana här och kicka. Ja, jag får ta... Hur mycket får man träna för att kunna göra en sån här prestation? Ja, jag tränar ju varje dag med 1 timme ungefär med bollen. Och så, då springer också. För bra kondition och bra psyka. Vi har en domare här också. Hans Järnkrok till och med. Hör du, vi ska bara klargöra det här om allt är rätt till. Hur är reglerna? Ja, reglerna är ju sådana att vi måste då vara 2 domarkontrollanter av förbundsdomarrang. Och det är enbart för att ett papper går då till Guinness rekordbok och ett går då här inom Sverige, va. Och det måste vi skriva på, plus att arrangörerna måste skriva på det, va? Annars så godkänns det inte världsrekordet. Lever du på det här? Jag jobbar inom SC också, så att men jag jobbar professionellt ändå kan man säga då. Du har tagit dig till massa olika platser. Vilka är de mest spännande ställen du har varit på? Las Vegas och senaste världsrekord i nickning på 7 timmar och 17 minuter i BBC Record Breakers. Nickning? Det låter som Dion Migrän. Hörde, jag måste fråga, alla friidrottsstjärnor som slår världsrekord, de får ju bilar och pengar och allt möjligt. Vad får du? Jag får Toyota, ja. Okej. Det skulle du ha sett. Nu fick han in den i alla fall. Ja, nej. Får du en Toyota för varje världsmästerskap? Du har 100 bilar alltså, som står hemma på gården. Nej, inte riktigt så. Men det är ganska bra i alla fall. Mm. Hur kommer det sig att du började hålla på med bolljonglering? Jag älskar ju bollen, eller jag älskar ju fotbollen. Kärleken till fotbollen helt enkelt. Och jag är väldigt idrottsintresserad, så att jag håller på med mycket idrotter. Och sen blev det fotbollsjonglering till slut. Och så blev det rekord. Det här med att slå rekord. Ja, helt otroligt. Vad glad jag blev första gången. 1989 slog jag första rekordet i nickning då. Men du är alltså världsmästare i världsrekord? Ja, just det. Slår du rekord varje gång du provar?
Jag har missat en gång tidigare då, förra året. Faktiskt den här månaden förra året. Det är en av 100 som du missar. Ja, just det. 99% Thomas Lundman. Det kan vara någonting. Boxarna brukar ha såna här namn. Ja. Finns det någon annan som är ute och jonglerar som hotar dig, som ligger och sniffar i hasorna? Jo, ja. I den här grenen så är det en kenyan som har på tiden 1 timme och 15 minuter. Och i nickningen då, som jag nämnde, då är det en sydkorean som har nickat i 7 timmar och 14 minuter. Så han är bara 3 minuter efter. Oj då. Hur många rekord kan du slå, tror du? Det vet jag inte, men det här är målet. Det här har jag väntat på i 7 år nu. I 7 år har jag hållit på att slå världsrekord, men jag har tränat i 20 år. Så att det här är en stor dag för mig. Hans, det här med rekord, varför är det så viktigt? Jo, det är ju som med allt annat. För alla strävar ju efter att hela tiden slå rekord. Då kan man göra som Thomas då, slå världsrekord i världsrekordet va? Hela tiden. Och veta att man är, oavsett när han gör det, så slår han nya världsrekord. Både tidsmässigt och antalen. Va? Så för hans del är det ju, han blir historisk varje gång. Hur bra är du i fotboll då? Ja, jag har lirat fotboll då i Märsta och spelat center då. Så det var kul. Sätter du bollen i krysset på en straffspark på beställning? Inte nu tror jag, men jag kan nog placera den bra så att den sitter. Hur många gånger har du varit med i Guinness rekordbok? Ja, det blir 100 nu då. Men fast vill nej, du väl inte nej. Trycka om den för nej, varje nej, gång du får... Nu missuppfattar jag frågan här. Då blir det sedan 1990, så att det blir 6 år nästa år. Det är 6 år med det här året och nästa år blir det 7. Då tycker jag vi skålar för Thomas. Mm. Skål och grattis. Tack. Jag är så glad. Tack så mycket. Jag har inte fått det här. Och lycka till. Lycka till med nästa rekord. Lycka till. Tack för att du kom hit.